Hallå, hallå! Hallå, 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 hallå! Välkomna till Let's Play! Hej, hej! Du har jobbat lite på bron off-cam, lite grann. Idag har jag, ja. Jag tänkte att vi spelade in det, men det gjorde vi inte. Nej, du har satt dit med såna här pinnar och lite grejer här uppe och så. Jag gjorde klart bågen på andra sidan med och de där, alltså, blocken från båge till båge liksom. Och pinnarna. Och pinnarna. Vi vill också tacka en kille som kommenterade. Vad heter han? Isak Vincent. Som har byggt lite på våra grejer. Han har gått in eller laddat ner världen. Ja, man kan ladda ner världen. Gå in på Duel Gaming och kolla om ni vill veta hur man laddar ner den. Så han hade satt på lite glowstone och gjort lite pelar här under och så. Det var jättefint. Ja, vi tänkte faktiskt... Glowstone har vi ju redan tänkt. Det ska vi ha, eller... Ja, det ska vi ha. Ja, men och sen pelar under också, kanske. Men vi ska ju ha en väg under där det ska gå järnväg. Ja, precis. Vi ska ha en till våning, eller vad man säger. Får vi men göra sen under runt om. Den... Ja, vi får kanske bygga pelare runt om sen. På något för det sätt. Var väldigt snygga pelare han hade gjort. Ja. De var jättefina. Så vi kanske kan få lite inspiration därifrån. Mm, tycker jag. Har du mycket clay kvar eller du som har jobbat mycket? Jag har inte ett block kvar. Men jag la lite i claylådan. Men jag tror inte alls det är mycket. Alltså. Så frågan är om vi kanske ska gå dit lite off cam och hugga först. Men jag har ju på mig så vi kan ta mitt först. Okej, okay, jag ska gå och kolla hur mycket jag la i. Kolla samtidigt hur mycket järnväg vi har. Järnväg. Rail... Railway. Iron Road. Iron Way. Nej, Iron Road. Road. Iron Way. Han hade ju även gjort ett väldigt bra förslag på vårt kistställe här. Ja, just det. Det kanske vi också ska göra om någon dag. Det... Och jag skulle titta, just det. Clay, okej. Okay. Ganska mycket white. Inte mycket. Och det... en light grey. Ja, för det är light grey vi ska ha nu. Okej, okay, en. Och mycket railway? 22 vanliga och 26 detector rail. Och 2 power red rail. Ja, skit i det. Det är ett senare problem. Kom hit och hjälp till! Men vad ska jag ta med då? Ska jag ta med railway? Nej, det tar vi sen. Ja, kom hit för jag... Det känns som att vi gjort ett fel här, eller ser jag i syne? Vadå? Nej, jag ser inte i syne. Nej, det tror jag inte. Vi har gjort ett fel. Jaha. Vadå? Nu kommer ska du få se. Jag har inte gjort fel. Vi har gjort fel, så här. Kan du börja med att ta emot den där? Mm. De här pelarna ser fel ut. En går ju längre ut. Vart? Här, under bron här. Det är en där bara. Ser du inte att en är ett block längre häråt? Ja? Vart? Hoppa upp ett block. Och så ett framåt. Och så ett till höger. Och så fortsätter du höger. Tills du går in i pelaren. Nej, ja, det är rätt. Är det rätt? Alltså, vilken synvilla härifrån. Kom upp får du se. Kom upp! Det ser... Men, tittarna håll med. Vilken synvilla. Vi har byggt en synvilla första gången i Minecraft. Jag har aldrig byggt en synvilla innan. Nej. Vad ska jag titta på? Tycker du inte att pelen ser ut att vara... Jo, som fasen. Shit, vad läskigt. Skaplig synvilla. Då. Kolla här. Men hallå. Kolla här. Ja. Skaplig synvilla, va? Ja.
Vi har byggt en simila, det här inte nu. Det var lite fränt faktiskt, för det ser jättemycket ut som det. Vi ser det? Ja, det gör det. Herregud, det ser helt snett ut. Nu är min dag räddad. Alltså, ja. Ja, det var roligt. Jag har aldrig byggt en synvilla innan. Var ska du? Var ska jag då? Vi ska ju bygga på den här. Jag kommer ingenstans. Har du mer sådana där då? Mm. Vi börjar bara med att bygga en väg, så får vi se hur vi gör sen. Okej. Okay. Ska du, men den här måste ju, men. Mm. Eller? Ja. Ja. Mm, ja. Jag är tvungen att tänka lite bara. Nu ska vi se. Där va? Vi börjar så här, så får vi se. Se sen. Ja, för att det måste ju gå in snyggt i kanterna. Det får inte se konstigt ut. Att den går under liksom. Vi får bygga under det som vi gjort här uppe. Typ. Med pinnar och staketer. Ja, men jag menar till dit det går ner sen. Vart man liksom ska hoppa på och sådär. Ja, men den får ju fortsätta. Bara helt rakt fram eller någonting. Vi får, ja. Se. Vi får se. Men på den här sidan som vi är på väg till. Mm. Är det ju inget berg liksom. Nej, vi får lösa det. Mm. På något vänster. Men på andra sidan kanske den kan gå in i berget. Och så gör vi en tågstation. Ja, det tycker jag. Under marken. Jag har ju gjort ett litet rum där. Ja, just det. Men det har inte inrätt. Nej, det var ju bara för typ. För sakens skull. Ja, det hade jag inte göra. Nej. Jag är framme snart. Åh nej, det tar slut. Jag börjar bli framme. Men jag svänger av här eftersom vi inte vet riktigt hur vi ska göra än. Mm. Ja, på den där sidan kommer det bli koko. Ja, det kommer den. Jag är framme snart. Det får vi se hur vi löser. Ja, du är snart framme. 3 block till. Så. Ja, det här blir kokobäng. Ja, vi får se hur vi gör. Det är ett senare problem. Så tänker alltid Watch Out for Noobs. Gör först, tänk sen. Yeah. Ja! Vårt motto. hur mycket såna här har du då? Ungefär lika mycket som du. Ja, inte så mycket många. Nej. För nu har jag bara en hög kvar. Oh no. Jag har 3 stackar kvar. Men vi kommer ändå behöva mer. Ja. Men varför blir det så där jämnt? Är jag så kass på att bygga eller? Att sätta på varann? Ja. Det tror jag faktiskt är ditt fel. Det tror du? Jag gör inte så ofta. Jag är för snabb. Nej, nu gjorde jag det igen. Nu är mina slut. Oh no. Här då. Du kan få en stack till. Tack. Dun dun. Man kan inte färga om klejen, va? Jag tror faktiskt inte det. Vad har vi att färga med i sådana fall? Vi kan ju få tag i oändligt med benmjöl och oändligt med inksax. Så. Light grey är väl inte så svårt? Nej, det är sant. Ja, men jag tror inte man kan det. Jag har för mig att vi testade det en gång. Mm. Jag tror om när det är... Oh, i och för sig. Slut. Slut. Slatt. Ja. Okej. Okej. Ja, men hur då? Jag hoppar ner och tittar. Hur ska vi göra där borta? Alltså den är ju, på den här sidan är den ju också för hög egentligen. För den kommer gå igenom vägen. Mm. Men vi får följa uppgången då. Den får gå ner lite. Vi får följa upp och nedgången helt enkelt. Ja. Ja. På båda sidor. Ja. Men det gör ju inget. Nej.
Den får liksom följa hela vägen ner. Och gå ner backen. Ja. Precis. Brrr. Ja, så får det bli. Ska vi se. Det där lilla rummet du har gjort här borta då. Men kan vi ta en liten... sovtur. Skönhetssömn först. Ja, det var något mer jag tänkte på. Har vi någon glowstone? Förmodligen inte. Förmodligen inte. Och det är så mycket jävligare att hugga glowstone. Jajamän. I vanilla. Har vi någon mat? Nej. Har vi satt om i kupolen? Kom inte ihåg. För att det vore ju annars en idé. Lite potatis. Vi kan göra, bröd. Kan jag göra. Rutt. Boom. Nej. Boom. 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 Jag tar med lite sådana där upp. Ska jag ta lite potatisar också? Ja, det gör jag. Men är det inte omsatt? Morötter skit jag i. Nej, jag tror inte det. Så gå upp och kolla. Snöbollar, varför vill är det? Vill du hjälpa till? Men behöver vi göra det nu? Du, jag ser något konstigt här. Vi har inte lagat undersidan på kupolen här. Jag vet. Nej, det är inte omsatt. Nej, men skit i det nu. Ja, det måste vi göra sen. Mm. Är du nere i hörlet? Jag är i hörlet, ja. Ja, kommer. Jag tänkte, ska vi testa bara? Nu kanske alla ni tycker att jag är dum i huvudet. Men testa och färga om bara. Vad gör det. Man vet ju aldrig vad som har ändrats hit och dit. Nej, precis. Nej, jag vill inte ta upp ditt skit. Och så gjorde jag det. För det första, vi har ju massa bricks. Eller massa och massa. Ska jag göra lite light gray? Om man gör dem till block. Jag gör lite light gray färg då. Ja. Ja. Fast vi har ju ändå inte så mycket clay så att det spelar ingen roll. Nej, men vi har den där vita, sa du. Ja, den behöver vi inte ha förstås. Nej, inte just nu. Nej, sant. För att det finns ju någonting som heter stained clay och något som heter hardened clay. Mhm. Borde inte vara någon skillnad på det? Men hardened clay är väl ofärgad clay, typ. Nej, det verkar inte gå. Nej, men då tycker jag att vi bryter här så får vi gå och samla lite. Det kan vi göra pausen. Ja, men det är paus. Är det? Ja, det är 1:40 kvar. Okej, då tar vi en snabb paus och springer vi och hämtar lera. Ja! Okej, ciao, ciao. Ciao, ciao. Oj, förlåt. Sådär, då var vi tillbaka. Nu har vi fyllt inventoriet och vi leker en lek här som det är så långt att springa. Ja. Madeleine ska nynna på en låt och jag ska gissa. Ja. Ja, fortsätt om. En ny låt. Den där har jag redan gissat. Okej, förlåt. Ja. Då tar jag nästa bara. Du, vänta. Du. Wrecking Ball med Miley Cyrus. Åh, herregud. Den får du inte ta. Nej, varför inte? Den har de kört. Du, hur går den versen? Då är det jag sjöng.
Ja, men det är någonting som är så himla likt en annan låt. Ja, det sa du någon gång, ja. Just det. Där. Ja. Det låter precis som den här. Hur går det texten? I knew you were trouble when you walked in. Den. Ja, det är smålikt. Smålikt? Okej, stäng av Miley Cyrus så kör vi nu. Japp. Yep. Hon får inte distrahera i bygget. De kommer här och twerkar och räcker upp tungan och håller på. Herregud. Kanske skulle liva upp det hela. Mm, va? Liva upp. Åh, jädra, jag är på full våning. Men nu har jag ingenting. Jo, där. Min dirt. Jag har egen. Men jag kan inte slänga ut någonting. Varför? Det är fullt. Ja, men. Släng ut den där så länge. Så. Då borde vi ha så det räcker nu. Alltså superbra spade. Den är för bra. Ja, det är inte alltid så bra. Då ska vi se vart vi ska. Upp här. Boom, boom. Till att ta bort alla såna här byggnadsställningar sen. Ja, ja. Det ordnar sig. Ja, ja, det är så gammalt. Men de... Ja. Men de... Står ju där under byggnationen liksom. Så får man ju ta bort det sen. Ja! Åh herregud, vi måste... Och så tar du min sida. Vi måste... Har du en egen sida? Ja. Nej! Jämn! Så går det när man inte bygger på sin sida. Ja, det gör det. Det står typ 4 creepers här och bara spanar in mig. Men lys upp så länge. Nej! Ramlar du ner igen? Ja, herregud, jag vet inte vad jag håller på med. Det blir väldigt många byggnadsställningar här. Jag tror det är zombisar på bron också. Zombisar? Ja. Som bebisar. Zombies. Då. Jag undrar vad det heter. Zombier. Zombier. Zombies. Samba zambir. Nej. Samba zambirio. Har du hört den? Ja. Samba zambir. Samba zambirio. Det är en bok. Ja. Det var så roligt när Loreen vann Eurovision. Så var det någon som sa det. Så sjukt bra låt. Man kan inte tro att det är samma kille som har gjort Samba Sambi. Är det då? Ja, det är Gesson. Åh, herregud. Ja, det är lite olika. Amen! mina damer och mina flickor och pojkar och män. Som tittar på det här. Ja. Vi ska tala om att vi har minst 2 projekt på G. Som vi ska bygga. Och de kommer bli läggen. Vänta. Dariska. Dariska. Nej, men vi har lite mer projekt så här. Så att ni inte tror att det blir bygga bro nu i 10 avsnitt. Utan vi ska börja med ett lite där borta. Sen ska vi börja med ett. Vad är det mer vi skulle göra? Jo, men här borta. Saken där borta, tror jag. Ja, men den stora här där. Här borta, kanske. Här borta. Här borta, jag tycker inte vi gör något åt det här hållet. Det är så ytligt där. Häråt. Ja, precis. Och då kan vi säga att vi kommer gå tillbaka till våra rötter. Det kan man absolut säga. Syk på den, ni. Man kan säga Skype, det... Hallå? Ja? Du, nej, men gud, du bara står och låtsas så att du inte är med. Vadå, jag är här? Hör du mig inte? Sen... Va? Nu försvann allt mitt ljud. Hallå? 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 Hör du mig? Jag hör inte henne. Hallå? Jag hör inget ljud. Herregud. Okej, snart tillbaka. Nu är vi tillbaka, nu hör jag dig. Ja, och jag
pratade jättemycket hela tiden och så började du prata i mun på mig och tänkte, men vad håller du på med? Vad håller du på bara, med? Och sen är det plötsligt bara, hallå? Hallå? Det är så svenska frisen. Men vad håller ni på med? Ni på med? Okej, okay, ska vi börja åt det här hållet? Ja, det gör vi. Vad var det jag snackade om? Jo, jag sa det att det är bättre att göra båda projekten däråt så vi inte får massa snö. Jag minns det. Ena projektet när vi ska gå tillbaka till våra rötter så att säga, det är häråt. Båda projekten är tillbaka till våra rötter. Men vad var det andra nu igen? Ja, men en sak på B. Ja. Och en sak på A. A. Apelsin. Ankelfett. Något jättestort. Du, jag och Jonas. Ja, just det. Ja. Ja, det får också vara här borta någonstans. Ja. För det är platt och fint. Ja. Det ska vara där tycker jag. Nej, vi får se. Skitsamma. Det är ja, nästa men vi tar. Projekt. Jo, så tänkte vi att vi har 2-3 projekt igång. Så växlar vi lite mellan dem. Så det blir inte samma sak varje avsnitt. Nej, precis. Tänkte vi. Ja. Vi måste ju följa den andra nedgången så att det blir 2 högt hela tiden så att säga. Okej. Okej, let's do it. Men hur blir det med pelarna då? Jo, men de får ju... De får vara i den här. De får vara i. Ja. Kör vi på det? Helt enkelt. Jordepuss. Jajamän. Nu ska vi se. Nu är det 2 högt där. Så. Och sen måste vi ner där då. Kan det stämma? Eller det kanske inte är så snyggt med pelarna mitt i. När de har samma färg. Vi får se. Vi bygger på. Oh. Så får vi se. Så. Stå bort den där igen. Så där. Så tar vi bort den där. Så fångar vi den. Jajamän. Och så fångar vi den. Jaj! Snyggt. Jag missade. Jaha. Trärligt. Vänta nu, gör jag rätt? Nej, det gör jag ju inte. Det går ju 2 ner överallt här. Så där får vi göra. Men det här går ju inte. Va? Det där vart ju inte så bra. Blir det inte bra? Nej. Varför inte? För det blir bara ett block där. På utsidan blir det inte bra. Jag kommer bort dig. Där, den här ska inte vara där. Man får inte slå i huvudet liksom. Nej, det får man inte då. Den här. Nej, måste vi måste gå ner ett innan. Den här måste ju vara här. Så man kan tjunk. Är du på min sida nu? Vadå, ja, du gör så. Och sen där då? Den där får inte vara där. Det är sen gammalt. Så där har du gjort, va? Aj. Kan du ta bort pelarna där exakt? Precis just nu. Varför? Ja, men så att vi ser så att vi gör rätt. Men jag ser. Jaha, du ser. Så den här ska vara samma. Många. Ja, vänta! Tror jag. Jo, det ser bra ut om du kollar från den här sidan med. Nej? Ja, men jo. Utsidan kan vi inte kolla på för vi har ju satt ner extra block där med. Ja, det menar så. Ja, jag förstår. Och så en ut där då. Eller 2 ut igen. Men varför gör du så där? Nu vart det instängt. Sen kan du ju nästa vara på samma. Samma? Inte! Ska det vara 3 här nu? Är det det? Nej, det är bara 2. Ja, det blir 3 om du tar på samma igen. Ja, men nu ska du inte vara på samma. Nej, men jag tyckte du sa det. Så. Det här var lite krångligt. Ja, men vi får gå här. Bara man känner att man... Nej, men det här är någonting som inte stämmer. Det kan inte vara en här och sen kommer det 2.
Nej, men den här skulle vi kunna sätta. Här är det fel. Flytt. Ja, precis. Ah, vad fan? Så. Så. Ja, precis. Då är det tre högt överallt, typ. Ja, det blir bra. Ja, men nu måste det ju vara i själva backarna måste det vara tre. Mm, så gör vi. Så det blir två här, här två här. Och sen är det den två igen. Är rätt. Ja. Så blir det två igen. Och den ska gå ut en extra. Sen går det ju ner i backen. Här. Här är det fel. Den ska vara där. Och den ska vara där. Det där måste stämma. Om du kollar på utsidan. Eller är de för ett steg för högt upp? Nej, det är rätt, va? Jag tycker det känns bra. Säg inte. Säg det inte. Vad? Jag säger inget. Nej, det blir bra. Jag tänkte först att den skulle vara i vitt också. Men det kanske ska bli vitt här. Nej, det blir nog konstigt, va? Mm. Jag skulle haft en tredje färg nästan. Ja, faktiskt. Fast det blir nog bra. Det blir nog bra. Ska det vara två här nu då? Så. Nej! Ska vi se om vi kommer ner till ditt rum här nu då? Här blir det lite lurt. Med? Fast den här kan vi ta bort tycker jag. Ja, absolut. Den kan vi ju köra runt på något annat vänster. Jajamän. Det är sen gammalt. Ja. Bygg bron så bygger vi resten anpassat. Ja. Så, det ska ner sen en till ner. Då måste pelarna fortsätta ner också. Ja, precis. Så. Så. Mm, bra, bra, bra. Och sen ännu mer då. Ja, det är bara att köra på. Snart borde du komma in i rummet. Ja, om du har byggt det på rätt ställe. Varför låter du som en häst? För att jag blir så här, har jag det? Jaha. Förstår du? Har jag det? Så? Eller? Jajamän. Så. Så. Och sen? Där också. Nu är slut! Nej, fortsätt. Vi måste se om vi hittar rummet. Var det där då? Ja, det var inte rummet. Så nu ska vi ner två. För nu är vi... Nej, jag vet inte vilken nivå vi är på. Men jag kanske har gjort fel. Jag kör på här. Där är rummet! Ja, där är det. I see the room. I can see the light. Spelar det här, va? Nu ser det helt CP ut på den här sidan. Varför ser det så konstigt ut? Vad är det som ser konstigt ut? De här är på fel sida. Aha. Eller fel nivå. Sådär. Och jag har gjort rätt nivå, mamma. Ja, det har jag. Så jävla bra. Rätt nivå, hur svårt kan det vara? Då? Det blir alltid rätt nivå. Nej, det är inte säkert. Till slut kommer vi ner på den nivån. Hur man än gör. Vi bygger bara ett block i taget. Rätt nivå ju! Men håll tyst då. Okej, men håll käften då. Men jag vill inte säga det i tv. TV? Ja, vad bra. Då ska vi inreda ett litet rum här sen då. Mm. Men jag kör väg ut hit. Mm. Det blir bra. Vi får verkligen göra om det här staketet sen.
Ja, men det löser vi. Bygger bron bara. Så. Så, och så kommer du gå upp järnväg här då. Ja. Så får vi nog putta ut rummet lite till. Så vi gör likadant på andra sidan. Ska vi bara se hur det ser ut från håll? Jo, men det blir nog bra. Det får bli bra. Jag kan inte hämta mer klej. Det blir lite fult där borta bara. Vart? På andra sidan? Ja, men pelarna att det är samma färg. Jag har en idé! Okej! Men då tar vi nästa gång. Fast nästa gång börjar vi nog med ett nytt projekt. Så ja, men nästa gång vi håller på med bro. Men säg idén okay. Nu så okay, att vi inte glömmer okay, det. Okej. Min idé var att vägen under får vara ett steg in. Nej, det går inte. Så de går rakt in i pelaren? Skitsamma. Jag har ingen idé. Vi löser det. Vi får fundera på den biffen. Japp. Det blir nog bra. Ska vi bygga vi kanske får ändra pelarna. Kan de vara i finsten eller något? Nej. Ja, vi får se. Ja, man kan ju byta ut bara det yttersta lagret också. Förstår du? Ja, så den blir vit kanske. Ja, eller någonting annat. Ja, det skulle man kunna göra. Bara den yttersta. Faktiskt. Ja, jag tror det blir fint. Jag tror det blir fint. Ja, det tror jag det faktiskt. Blir bra. Så gör vi. En bra idé. Så kan mitten vara som en väg liksom, där järnvägen går. Ja, precis. Så kan vi ju typ ha glowstone. Jag måste bara se hur många blir det? Det blir bara en i mitten, va? Spår? Nej, när vi har spår. Om vi låtsas att den yttersta byter vi ut. Den byter vi ut. Sen är det ju fem här. Så då blir det ju... Ja, den här byter vi ut. Den här får ju... Vi får gå upp här och kolla. Den yttersta byter vi ut. Den här kommer ju vara ingenting. Här kommer spåret gå. Nej. Jo. Här kommer spåret gå. Här? Vill ha det så tätt? Och här. Eller? Alltså, ska de gå liksom ut med kanten? Ja, så man får lite utsikt. Vart kommer staketerna vara? Ja, de kommer gå ner på det vita så att säga. Ja, då kommer de. Nej. Jo, det kommer de. Är du säker? Mm. Jag är inte så säker. Det är du inte. Det är inte jag heller. Nej. De kommer gå ett steg in. Det kommer de. Mm. Men det gör inget. Så de kommer gå på det grå. Ja, men då tar vi järnväg här. Så att man liksom kan titta ut så här. Hej, hej. Ja, okej då. Då kommer det vara en, två, tre i mitten. Tre grejer. Ja. Och de ska vara, menar du? Nej, man kan grå, ha en rad av dem kan vara glowstone. Ja! Vitt längst ut, sen grå, sen vitt igen under spåren och så glowstone i mitten. Och grått bredvid dem. Något sånt. Något sånt. Jädra randig väg, men ja. Nej, inte riktigt så. Men bara en vit tycker jag, tror jag. Vi får se. Okej, okay, vi får se. Mm. Då börjar vi med ett nytt projekt nästa vecka. Spännande! Så trycker ni gilla och så kommenterar ni och så prenumererar ni. Det gör ni. Det är sen gammalt. Ja. Okej, okay, hej. Hej då!